Ett. Två. Kör. De är iväg invändigt, provar nummer två, Big Success, hålla ledningen. Utifrån kommer 5 Elvis Travian, mellan hästar Bravo Umit Rodi. Vi har där också Global Credibility. 1, 2, Big Success håller innerspåret, galopp för Bravo Umit Rodi, hittar stilen, galopperar igen. Med där bakom som tredje Elvis Travian, vi har där som fjärde häst Global Dash. Längre ner finns Best Time Ever, har i sin rygg Byron Face. Där finns också Indian Keeper, avslutar, gör Malibu tillsammans med Bravo Umit Rodi. 500 meter är vi på väg upp till. 2 Big Success, Ulf Olsson kommer dit. Han har öppnat halvarvet där. Då stannar klockan på 19,6. Följer som andra, gör 3 Global Credibility. Där bakom 5 Elvis Travian. Ut i andra spår då. 6 Global Dash fram invändigt. 9 Indian Keeper, andra utvändigt. 7 Best Time Ever har i sin rygg. 8 Byron Face. Där finns också 4 Bravo Umit Rodi invändigt. 10 Malibu när vi nu har 1400 meter hem med Big Success där framme. Global Credibility finns där i rygg på ledaren. Utvändigt som första häst Global Dash. Elvis Travian, tredje paret invändigt, har på sin utsida Best Time Ever. Big Success, Ulf Olsson kommer upp för passering 1000 meter och verkar de där på tiden 19,6. Lugnt och behagligt när man nu ska ut på slutrundan. Global Dash är på utsidan. Global Credibility är i rygg på ledaren. Galopp för Best Time Ever. Då blir det andra utvändigt för Byron Face, har i sin rygg Bravo Umit Rodi. Invändigt Indian Keeper Malibu. Det är gänget som nu har 800 meter hem med Big Success där framme. Global Dash är på utsidan. I rygg på ledaren Global Credibility. Byron Face i andra paret utvändigt, skuggas av Bravo Umit Rodi. Invändigt Elvis Travian fastlåst när 1500-ringen passeras där på 18,2. Invändigt Indian Keeper Malibu. Best Time Ever ansluter som avslutning, nu går på i tredje spår. När 500 meter återstår, Big Success, Global Dash, Byron Face i det andra paret utvändigt bidrar sin tid, har i sin rygg Bravo Umit Rodi, fram i spåren Best Time Ever, letar lucka, gör Global Credibility och Elvis Travian. När vi nu är med 300-ringen hem, då kommer Byron Face i tredje spår, letar lucka, gör Global Credibility från ryggledaren in mot upploppet. Big Success, Global Dash, Big Success, Global Dash utmanar på utsidan. Här kommer Byron Face långt ut i banan. Global Dash har kopplat ett grepp. Big Success vägrar dock att ge sig invändigt. Vi har Big Success, Global Dash 6, Global Dash för 2,8. Ja, det är Global Dash som kan vara lite vass inför våra segerintervjuer när man ska lämna över. Det gick bra. Och Global Dash tyckte ju Daniel Weirström skulle bli intressant att se hur han fungerar bakifrån, och det gjorde han väl hur bra som helst, eller hur Mats? Ja, det var kanske inte drömmen då, måste gå utvändigt stora delar av loppet då, men tempot var ju lågt, så det var ju såklart bra då för våran del, och ja, ingen som körde på långsidan heller, så det gick lugnt fram till 300 kvar. Ja, jag tror inte det gick att köra så mycket, för jag hade någonstans kring 13 sista varv, och han såg ju ut att vara relativt okörd i mål. Ja, men det var en snabb avslutning, så han gjorde jättebra hästen. Stort grattis. Tack så mycket. Och naturligtvis till ägaren Tibor Karo som har radat upp treter på sin springare. Grattis.